Jag känner att vi fick till, verkligen till det där på greppet. Men jag känner att fötterna kunde varit lite mer... Jag vill kunna känna... Ses vi imorgon, samma tid. Bryt. Åh, jag får gåshud. Ja, jag har nog en tid att passa så jag får be mig. Yes. Hej då. Hej. Förlåt att jag är sen. Du, jag har en sak jag måste berätta för dig. Kameran zoomar ut från manus. Nej, jag tror vi tar och bryter där.